Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Ännu en fyrverkeri-video. December månad är den bästa månaden. December månad handlar om fyrverkerier. Och som sagt, jag har ett väldigt stort brinnande intresse för fyrverkerier. Fyrverkerier är något av det bästa jag vet. Och jag tycker det är så sjukt kul att smälla och kolla på fyrverkerier och bara leva bland fyrverkerier. Idag är det återigen dags för en till unboxing-video. Många ville se vad årets Big Box innehåller. Och självklart ska jag visa er vad årets Big Box innehåller. Big Box är en stor pyrosats med allt från små grejer till lite större grejer. Och det är, ja, men det är en pyrosats med allt man behöver innan 12-slaget, tycker jag. Vi kommer gå igenom den här grundligt för att se vad den har att erbjuda. Som ni ser så är den proppad med grejer liksom hela vägen där nerifrån och hela vägen upp. Och den här videon är i samarbete med Fyrverkeributiken. Jag kommer lämna länk till deras hemsida och Facebook och Instagram i beskrivningen. In och följ dem på sociala medier, in på deras hemsida, kolla deras grejer. De håller på att uppdatera alla priser nu. De har säkert redan uppdaterat de flesta priserna. Det är de bästa priserna i Norden. Det är billigt, det är bra utbud och de som jobbar där är sjukt jävla trevliga. Men i alla fall, nu är det dags att igenom Big Box. Nu kör vi. Och glöm inte att kolla på min stora fyrverkerivideo där jag visar upp alla mina fyrverkerier 2018-2019. Glöm inte att kolla på den, för det är sjukt mycket fyrverkerier. Jag kommer lämna länk till den i beskrivningen, så in och kolla på den, för det är den bästa fyrverkerivideon ni någonsin kommer se det här året. Vi kan börja med i alla fall att man får två paket med Thunder Kings. Det här är de klassiska airbombsen. Alla vet ju vad det här är för airbombs. Jag älskar de här. Inte de bästa airbombsen, men det är ändå de mysigaste airbombsen, för det är alltid en grej man måste ha under nyårsafton. Så 12 stycken Thunder Kings. Klassiska airbombs funkar alltid, går alltid hem. Två paket med skallerormar från Hammargrens. Och de ser ut så här. Det kanske inte är så många som vet hur de ser ut. Jag vet knappt hur de ser ut. Eller jo, nu när jag ser dem så vet jag. Och de här innehåller två stycken. Så vi har alltså fyra stycken skallerormar. Ni tänder på dem och de snurrar runt. Det här är en kul grej. Jag gillar så små grejer. Alltså, för jag vet inte. Det är barndom liksom. Så fyra stycken skallerormar. Två paket med killer bees. Och jag tycker de här helt ärligt är lite läskiga. För de här kan ju flyga lite överallt. Men två paket med killer bees och de ser ut så här. Det är små bees liksom. Jag vet inte hur många är i förpackningen. Jag tror att det är typ så här 12 stycken eller något. Två paket med killer bees. Man får även blixtband. Och det här är då kraftiga knall- och silverblixtar. De här är roliga faktiskt. Man får faktiskt en till förpackning. Blixtband i två olika former liksom. Man får två paket med tanks. Det är 6 stycken i varje paket. Så 12 stycken tanks. Det är mycket grejer i den här lilla pyrosatsen, va? Eller lilla pyrosatsen. Den är ganska stor. Man får två stycken Mad Bats. Har aldrig testat de här förut. Har faktiskt aldrig sett de här. Det här är typ en större version av liksom små bees. Och de här kanske flyger jättehögt. Jag vet inte. Vi kommer göra en liten video på det här förhoppningsvis. Sen får man också 6 stycken marksolar. De här heter Krubbler, jag kan inte läsa. Men i alla fall, man får 6 stycken marksolar. Alltid kul med lite marksolar. Man får ett paket med Blast Airbombs. Och de här gillar jag som fan. Det är 6 stycken airbombs. De här är tungviktare tycker jag. Det är 20 mm kaliber, det är ett skott i en airbomb liksom. Jag gillar de här faktiskt. Och man kan ju köpa de här liksom, paketen styck också i butiken. I alla fall, jag gillar Blast Airbombs. De är väldigt bra. Det är också ett måste under nyårsafton. Blast Airbombs, 6 stycken. Bam, bra grejer. Man får även ett till paket med Killer Breeze. Jag vet inte hur många det är här i, men det är nog då skulle det kunna vara 20 stycken tror jag någonting. Ett paket med killerbees. Sen får man jävlar. Sen får man ett 12-pack med laser 25-skottare. Och de här gillar, det här är en av mina favoriter faktiskt. Jag gillar de här. De är väldigt liksom fina och trevliga. Det är också en kul grej inom 12-slag liksom. Laser 25-skottare, typ Roman Candles. Det är små liksom färgkulor som skjuter ut. Och de är väldigt fina. Det är kul att liksom sätta de här bredvid varandra. Och så försöker man tända alla samtidigt liksom. Det är väldigt svårt att tända alla samtidigt, men det är kul. Sen får man en power, jag vet inte vad det här är. Det kan vara en fontän eller så är det typ som en liten Roman Candle liknande grej. Men vi kommer inte reda på det sen när vi smäller av den här någon gång. Och en power. Sen här får man en, jag vet inte vad den heter, det går inte att läsa här. Men man får en liten fontän i alla fall från Hanssons. Man får även två paket med blixtskott. Det här är då gröna kulor. Det är 6 stycken i varje paket, så vi har 12 stycken. Nu är det nästan bort halva etiketten här. Men det här är i alla fall en diamond. Ja, där är det bort den. Det här är i alla fall en diamond fontän. Och den här är väldigt trevlig, det är en fin, en klassisk liksom, fontän från fyrverkerimästarna. Här får man en till sån här fontän. Det var den här jag visade tidigare, jag inte kunde läsa. Den heter alltså Dark Soul. Och ja, det låter lite mörkt, men en till fontän. Nu kommer vi till mina favoriter. Jag älskar missilbatteri. Man får 4 stycken Maser 25-skottare. Det är alltså typ som 25 stycken miniraketer seriekopplade. Och de här är riktigt roliga. De låter och då smäller, jag älskar de här. Jag tycker om Maser, jag gillar missilbatteri. Men i alla fall, 4 stycken Maser
Razer 25-skottare. Och när man pratar om missilbatteri så har vi två stycken här, Saturn 25 och det här är då 25-skottare från Linders. Jag har aldrig testat de här, så det skulle bli kul att jämföra de här med Razer. Kommer de här låta mer, kommer de här smälla mer? Har ingen aning, vi får se. Och ett paket med Tiger Whip. Och det här är då skarpa crackling blixtar med stark knall. Och för de som inte vet hur de ser ut så ser de ut så här, det är ett smatterband. Så ett paket med Tiger Whip och det är alltid kul med lite smatterbang. Man får även en sån här fontän som heter Devil. Och jag gissar på att den här är liksom ganska lik Dark Soul-fontänerna som man fick två stycken av. Man får även ett paket med Yotaro trippelraket. Har aldrig testat de här så vet inte hur de här kommer vara. Men man får ganska många här i alla fall. Så ja, det skulle bli kul att testa. Man får även två paket med UFO-skott, vilket är gröna kulor. Man får en till Power Fontaine, eller vad det är för någonting. Man får även ett paket med Crackling Flash. Det här är då blinkbomber, fast de här liksom smattrar. Så de här låter och blinkar, vilket är kul. Näst sista grejen är från Vulkan. Jag vet inte vad det här är för någonting. De heter Happy Dragon Eggs och det är då glada drakägg då. Och det är en liten plastpåse, ser lite ut som en godispåse. Jag blir väldigt sugen på godis när jag ser de här. Jag är sugen på sötsaker dygnet runt 24/7. Jag kommer göra en video på den här för jag vet inte vad det här är. Det är liksom en stubin med en liten plastgrej. Och jag kan tänka mig att de här bara smäller liksom lite snabbt. Puff, så är de klara. Men det är en kul grej, jag tror att de är ganska nya. Jag har aldrig sett dem här förut, jag har aldrig talat om dem här. Men i alla fall, en liten påse med drakägg. Och det sista man får är en liten raketsats. En väldigt liksom mysig och liksom behaglig raketsats. Den heter 5 stars och jag har ganska många sådana här. Den största raketen här i är en Apollo med en silverkrevad, väldigt fin, en klassisk raket. Så får man två stycken Tomahawk och sen får man två lite mindre Tomahawk. Och har aldrig testat de här Tomahawk-raketerna, så det skulle bli väldigt glutsatt. Men i alla fall, en liten raketsats, 5 raketer. Men det var i alla fall allting från Big Box. En perfekt pyrosats innan 12-slaget. Perfekt för den som gillar lite små grejer. Men den har även lite blast också, som är sjuka Airbus. Stort tack till Fyrbyggeributiken. Jag kommer lämna en länk till deras hemsida, Facebook och Instagram i beskrivningen. In och följ dem på sociala medier. Åk till deras butik och handla. Jag tror att deras försäljningsstart börjar 21 december klockan 10 på morgonen. Jag tror att det kan vara en fredag, så det är ju perfekt. Stort tack till Fyrbyggeributiken. Stort tack till er som har kollat. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och håll utkik efter fler videos. Det är december. Det betyder att det kommer komma väldigt mycket Fyrbyggeri-videos. Jag älskar er alla. Glöm inte att trycka på tummen upp. Glöm inte att prenumerera. Kommentera. Skriv om ni vill se nästa video. Jag älskar er alla. Puss.